har 19-årsflickorna på första, eller innerbanan, det är Tilde Nordman. Sen har vi damerna, där är det Noje Drotteförå, där visade det VS damers växling som inte lyckades där nu. Hörni, drott. Det är nog Drotts damer som drar på väldigt bra här. In på tredje etappen, Priscilla Boateng löper mycket hårt här, mycket bra. Vilma Granna står och väntar på sista sträckan. Vasalagen är väldigt jämna. Vi kommer att göra upp vem är snabbast. Det är damlaget som kommer att vara snabbare. Men det är 17-årsflickorna som har löpt snabbast på den här